Sandra Näslund, skikross. En allvarlig knäskada innebar att Sandra inte hade kunnat delta i ett enda världscuplopp på hela vintern innan hon kom till start i VM på hemmaplan i Idre i februari. Men där överraskade hon både sig själv och alla andra med att ta sitt andra VM-guld. Det första kom 4 år tidigare i Sierra Nevada i Spanien.